Sant geni som får intellekt och fantasi och som lyckas komma till sin rätt fast han kanske har ett udda sätt. Att Amadeus var briljant råder föga tvivel om, lika fullt förblev han fattig tills döden sänger. Utan pappas pengar och support kan det stora lyftet bli för svårt. Och Ludwig Wittgenstein var rik, stämmer väl på ett sätt med logik. Men hela sin förmögenhet den gav faktiskt bort sen han kommit hem från krig. Utan mammas joller och beröm hade Simon inte tytt någon dröm. Utan kärlek ingen självrespekt, utan tillit i den bästa knäckt. Han är galen, säger man, en sinnelig figur, och till sist går grabben under. Vilken himla tur. Vem i världen med i livets strid har en vän som ger sin vän sin tid? Och den vågar hävda vad han vet är sant. Och den vågar vägra ge sin själ i pant. Ett sant geni av en överdos melankoli. Kanske söp han bort en skör talang utan att vi såg ett sammanhang. Amadeus gjorde klassiker men han dog i svart misär. Men en liten flicka av himlen har han lämnat här. Amadeus gjorde klassiker men dog i svart misär. Men en liten flicka av himlen har han lämnat här.